Ja, jag ska inte fråga om du sover gott, men det är dags att gå upp nu. Upp hoppa! Berätta hur det gick till. Men... jag vet inte. Jag har bara varit på fel plats. Fel tillfälle. Jag kan inte hjälpa det. Jag har inte gjort något olagligt. Ingenting olagligt. Tre flickor har dött. Berätta för oss. Hur skönt det känns att se någon dö. Berätta för mig hur skönt det känns att se dem dö. Berätta hur vackert det är när någon dör kvävningsdöden. Lite med detalj. Ni har tagit fel person. Jag har inte gjort det. Vill jag ha en advokat? Inte förrän du berättar hur skönt du var att strypa dem. Kom igen nu, Viktor. Du vet att du stannar här tills du berättar. Berätta för mig nu hur flickorna lät när du ströp dem. Tar du från början så berättar du hela vägen tills de är så där läckert blåa. Berätta nu, Victor. Det är nog ingenting jag ska lyssna på. Det var ingen metod jag fick lära mig i alla fall. Nej, låter honom hålla som man vet aldrig. Måste jag? Ja, du vet att jag tänker bättre då, sätt igång. Sanctus Christus blir högrums getter i hans liv. Den rikedomen han har slukat måste han utspy. Tror du att det är den där killen som har gjort det? Man ser honom, det är ju svårt att tro det, men å andra sidan så kan man ju knappast bli tagen mera på bargärningen vad han blev. Var kommer Gary ifrån egentligen? Han är utbildad utomlands. Egentligen är han överkvalificerad. Han hade otroligt fina papper. Nästan för fina. Den rikedomen har han slukat. Den måste han utspy. Öggårdens gift kommer han att dricka. Av ett år. Sanctus Christus sitt förvärv. Måste han återbära. Han får en njuta det. Men det här kan inte vara rätt. Det måste ju vara här, nej det är fan. Det är fel bok, vänta. Ja, oss emellan så han jag aldrig ta några muntliga referenser på honom. Vad fan, han funkar ju.
Jag undrar vad man skulle göra med den där kniven egentligen. Fortsätt. Det är det han försöker att komma underfund med där nere. Har ni kolla det där telefonsamtalet? Det gick inte. Kom från en mobiltelefon. Sen är det som om de blir mer levande ju längre de ligger. Det var en tjej vi tog oss in till för några veckor sedan som hade legat några veckor. Flugorna hade lagt ägg i örat på henne. Så det var fullt med larver då det var som... Kan du tänka dig kokande kaviar? Nej, nu har jag snackat så mycket, nu är det inte. Du kommer ändå inte tro mig, det är ingen idé. Försök. Ja, jag blev ditlockad. Det var någon inne på glassbaren, fast det var stängt. Så när jag följde efter honom, han ledde in mig i den här lägenheten. Jag hade ju varit på glassbaren förut och bytt proppar. Du kan ringa och kolla med Sonja Fernandes Berglund som hon jobbar där. Så, dörren måste ju ha varit uppruten. Sonja Fernandes Berglund. Ja, hon jobbar där. Och mera? Nej, det var inget mer. Samarbete är bra, du. Anna, ta henne. Hej. Bira. Nej, tack. Hur är det? Det är inte så konstiga saker. Vadå? Har ni blivit uppslungade i luften? Om vi har vadå? Ja, en kraft, alltså. Upp i luften och så... Försöker man skrika, men det hörs ingenting. Man kan inte röra sig. Det hörs ingenting om man skriker och man är i luften. Men det var jag och Victor. Vi skulle följa efter en man som hade gjort inbrott i glassbaren. Och så... Ja, det räcker nu. Nu räcker det. Skiter de levande, låt dem hålla på. Men Victor då? Men Victor, han får bestämma sig. Precis. Ja, men, är han med oss eller är han med de levande? Han måste välja sida. Polisen tog honom igår förresten. Va? Jag råkade komma förbi när de tog honom. För vad då? Inte vet jag. Har ni träffat Klara? Hej. Lisa, Jerry, Anna. Hej. Vad gör du? Skit i den där rapporten. Skit i den här, alltså det. Den är glömd. Det här är kul. Ja, precis. Där uppe sitter bara en präktig gud och bestämmer att du måste vara snäll och trevlig. Jag tycker att vi bestämmer själva. Men den här killen med motorcykeln, han sa att det var farligt att stanna kvar mer än 7 dagar. Får jag säga en sak? Jag skulle ha fyllt in här i rapporten igår. Jag skulle ha varit där uppe nu egentligen, men jag gav fan i den där läderängen. Ja, det gjorde jag.